Tjena, tjena. Hej. Yo, yo. Hur är läget med dig? Det är bra, själv då? Ja, jo, men det är fint. Vi har lyssnat på en massa talanger här idag och nu är man ju sugen på om Didrik är ännu en talang. Ja. Berätta lite om dig själv. Jag heter Didrik Lundborg, är 17 år och uppväxt i Täby. Mm. Vad tänkte du sjunga för oss idag? Utan dina andetag av Kent. Ah, det är faktiskt en av mina kanske så här, topp 5 låtar i livet. Mm. Varsågod. Jag vet att du sover, känner värmen ifrån din hud. Bara lukten gör mig svag, men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge dig allting du pekar på, men bara när du inte hör vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på och genomskinligt grå blir jag utan dina andetag. Didrik, det är fel av oss att ge dig falska förhoppningar. Det finns ja, nej och kanske. Det här är inte ett kanske. Nej. Det är ett nej. Okay. Mm. Det är ett solklart nej. Du är bara 16 år. Du har säkert 1000 andra talanger. Fokusera på dem, för det här är ingenting för dig. Mm. Okay. Så tack för att du kom. Tack så mycket. Tack. Mm.